Välkommen till valet 2018 och detta lilla inslag i sjukvårdspolitiken. Det är i alla fall en bra anledning till varför man kanske borde ta och spela det här spelet, Two Point Hospital. Eller så ser vi helt enkelt till att hoppa in i spelet, ha lite trevligt och se om vi faktiskt kan ge det här stället lite fungerande sjukvård. Vi startar ett helt nytt spel. At Two Point Hospital, over 52% of our patients believe they leave healthier than when they arrived. Our precisely calibrated equipment is operated by compassionate healthcare practitioners, many of whom have even been to medical school or watched ER. If you suffer from turtle head, let us ease your worries and noggin gently out of your body. Just infection is no laughing matter. Put your trust and oversized shoes in our capable hands. We're building a brighter, safer future, and hardly anything will stand in our way. You deserve the best. So join us at Two Point Hospital. We're open for new staff, new patients, and a new you. Can I go play golf yet? I'm teeing off at 3. Så, det låter absolut som att det här blir lite nya Karolinska över det hela. Helt enkelt så ser vi till att vi ska hoppa in. Ni får ursäkta mig, jag är lite torr i halsen så kanske jag borde rent ut sagt besöka mitt eget sjukhus. Det här är då byn Hogspot och det är där vårt första sjukhus kommer att finnas. Spelet fungerar på så sätt att när man har fått en stjärna på ett sjukhus, då kan man hoppa vidare till nästa sjukhus och så vidare nästa sjukhus. Men en av de lite finare sakerna, det är faktiskt att man sen kan hoppa tillbaka till de tidigare sjukhusen. Så man styr en hel kedja helt enkelt. Men vi ska helt enkelt spela den här nivån och vi kan till och med se här hur de andra vännerna som vi har klarat sig på den här nivån. Det är faktiskt en rätt nice grej. Så Reputation 91 borde vi försöka slå. Och den högsta hospital levelen där, det är level 6. Men samtliga har nått 3 stjärnor där. Så då vet vi lite vad vi ska försöka klå. Här har vi då vårt första sjukhus och det första vi ska lära oss, det är ju då kameran. Se till att kameran faktiskt funkar ordentligt. Och det första som behövs är ju då givetvis en reception. Det skulle jag veta en hel del om. Så vi ser till att receptionen finns precis vid ingången så att receptionisten blir fullständigt vansinnig. Och på tal om receptionist, det är bara att hyra, skaffa. Vi skaffar den billigaste som gillar att argumentera, har potential, är inte motiverad och kommer med kung fu-grepp. Det känns som en bra receptionist. Så det kör vi på. Vi behöver tydligen en general practitioner's office, vilket är precis som det var i Theme Hospital. Det här spelet är väldigt likt Theme Hospital och jag måste nästan säga att det är lite till det är nästan helt till spelets fördel också. Vi ser också till att det här rummet har lite blommor, att det finns en papperskorg där. Och så sen så givetvis för att garantera patientens privatliv så placerar vi även ut ett visst antal fönster. Och då har vi ett väldigt fint kontor där som behöver en läkare. Den här personen är tydligen väldigt effektiv i general practitioner, men han är dubbelt så dyr som alla andra. Å andra sidan, jag tror faktiskt att det kan vara värt det i det här fallet. Så nu kommer folk att flockas till honom för sin diagnos. Så nu ska vi tydligen lära oss att zooma kameran, rotera kameran. Och jag vet inte vad pitch... där hade vi pitch till kameran. Det där var en liten intressant grej. När jag zoomade in så verkade det nästan som att
assistenten faktiskt ändrade och började titta mot mig. Men ja, där hade jag tydligen fel. För att folk inte ska behöva vara jättetrötta och jättesjuka i det här sjukhuset, så tycker jag att vi sätter ner lite bänkar så att de helt enkelt har någonstans att vänta. Vi kan också placera ner ett lite leaflet stands här, så att folk blir ännu mer uttråkade genom att läsa igenom. Okej, okay, så vi har hittat en ny sjukdom. Det är grout som är frekvent i badrum. Och modern medicin är effektiv, till skillnad från tidigare tidsåldrar då man behövde gräva ut den plågsamt med en skruvmejsel. Vi begär att patienten väntar medan vi bygger ett apotek som kan fixa det hela. Då har vi en maskin som kan fixa det där. Sätter vi in ett filing cabinet. En brandsläckare, det är trots allt en maskin. Och så ser vi till att vi har lite av dem också. Och allt är klart. För det rummet behöver vi en sjuksköterska. Och då har vi treatment, diagnosis, treatment, diagnostics, emotional intelligence. Vi tar helt enkelt den billigaste sjuksköterskan just nu. Därför att det fanns ändå inte så mycket annat vi kan göra. Och så har vi givetvis radion om ni har missat den. Så vi sätter en drinksmaskin och en snacksmaskin mitt emot varandra sådär. Den där radion som man hör i spelet är också rätt fantastisk, om jag får säga det själv. Alltså, herregud. De har verkligen arbetat rätt hårt för att fånga den här Theme Hospital känslan. Okej, okay, så vi har botat vår första patient. Alltså, om jag kom till ett sjukhus och fick höra att de hade precis botat sin första patient, då hade jag inte tyckt att det var lugnande på något sätt. Vi ser till att skaffa ett till diagnoskontor så att vi inte har en läkare som gör allt jäkla jobb. Och så kan du få en skräpkorg där. Klart. Vi behöver också en vaktmästare. Så jag tycker vi skaffar en billig vaktmästare som kan få ta en titt på allt det där och vattna blommorna. Vi ska också fixa lite fler bänkar här utanför så att folk har någonting att sitta på. Och så har vi ju faktiskt ingen läkare till det där stället, men vi har en väldigt billig läkare här som kan få hoppa in i det rummet och förhoppningsvis ställa några diagnoser som inte är helt felaktiga. Jag gillar hur det här kontoret ser nästan ut som ett förhörsrum. Vi ska tydligen placera ner ännu en extinguisher trots att jag inte riktigt ser poängen, men visst, vi placerar väl ner en fire extinguisher utanför där då. Please respect the hospital grounds. No unauthorized digging. Vad kan du ha för sjukdom då? Yes, och där hade vi de grejerna. Inga problem på den punkten. Vad tror ni att den här personen har för sjukdom? Jag tror att personen har varit i Frankrike. Sen så kan man ju argumentera huruvida det är en sjukdom eller inte, men vi behöver tydligen bygga ett staff room därför att mina anställda är bortskämda på det viset. Så vi ser till att det dessutom finns lite lockers där som de kan låsa in sina saker i. Vi placerar ner en soffa och några fåtöljer. Och sen så kan de få en helt egen drinksmaskin och en helt egen snacksmaskin.
Och så givetvis lite blommor. De evigt närvarande blommorna. Och sen så har vi en fire extinguisher och en pepparkorn. Sådär, då har vi ett fint litet staff room som de kan få sitta och vänta i. It's possible you're now hypnotized too. Tydligen så vill de också ha toaletter av någon konstig anledning. Som tur är så har vi gott om utrymme för toaletter. Framförallt toaletter som vi kan stoppa i där. Och så givetvis handfat. Och så lite växter. Och så två, eller en papperskorg där. Och klart. Egentligen borde vi ha lite fler. Det finns tydligen några fler sjukdomar i stan. Så de är tydligen lite svåra att diagnostisera dessutom. Så allt vi behöver göra är att... Ja, vi ser till att folk kan i princip slänga sina nyfunna flygblad direkt så att de slipper läsa dem. Jag är övertygad om att de är jättetråkiga. Så vi behöver låsa upp sjukvård genom att helt enkelt fixa två patienter. På tal om det, min syster sitter på sjukhus just nu, så det känns som att jag kanske borde skicka henne ett meddelande och berätta för henne vad jag gör. Vi skickar helt enkelt ett sms och där vi säger bygga sjukhus, vad vill du ha? Innan ni anklagar mig för att inte vara där så är det faktiskt inte någonting annat än att jag har blivit morbror för andra gången. Det är en rätt imponerande känsla faktiskt, även fast jag inte riktigt kan ta åt mig någon ära för det. Jag vet inte vad du håller på med, men tydligen mer diagnostisering behövs. Och för det behöver vi general diagnosis. Vi bygger ett... Rummet är lite väl stort nu, men det får funka. Och då har vi en sån här maskin och en examination table som ser ut som ett sånt där som man har för ifall man blir kidnappad av utomjordingar, ni vet. Ah, om jag håller ner så flyttar jag tydligen. Det är en bra sak att veta. Papperskorg. Och fire extinguisher. Bra så. Och så ska vi se... Här har vi då alla tiders sjuksköterska som är rätt bra med både diagnostics, allting. I och för sig var Elando bättre på, tydligen bättre på att stå i... Okej, så Mandy Wood får hantera det där. Är du överhuvudtaget bra på ditt jobb? Nej, det är du inte, så dig avskedar vi. Eller i och för sig, de har faktiskt processerat 7 patienter och botat alla. Så vi behåller vederbörande faktiskt. Dessutom är han billig i drift. Så om man skulle vara så att han råkar döda någon just nu så... Ja, men då är det ju liksom inte speciellt farligt. Utan om han råkar döda någon nu, då är det liksom okej, någon dog. Trevligt. Ja, just det. Jag glömde faktiskt bort en sak. Vi ska move to bottom. Sådär, så att chat och viewer count faktiskt syns på skärmen. Någonting som det inte gjordes förut. Så vi ska bara bota en patient till. Tror ni att vi kan bota en patient till? Ja, det kan vi. Dock så håller vi just nu på och går med förlust. Därför att vi tjänar faktiskt inte tillräckligt mycket pengar. Det kan bero på det faktum att vår assistent inte är i receptionen. Just nu befinner sig vår assistent tydligen någon annanstans. Så vi hyr en till assistent så att de kan rotera sina skift. Alternativt så avskedar jag helt enkelt bara latmasken som är on a break for a day. Det känns lite som att en dag är lite väl långt för en rast. Men liksom, jag bara styr det här sjukhuset, vad vet jag.
is in trouble again. Okej, okay, så vi behöver en vårdavdelning. Den vårdavdelningen kan vi faktiskt bygga här. Eller för sig, vi kan faktiskt utöka den här lite med att göra vårdavdelningen något större. Men så, nu är jag nöjd med storleken. Och då har vi en ward door. Entry team. Additional operators have just arrived. Välkommen till strömmen. Det är väl allt jag kan säga för närvarande. GoPro-teamet tydligen. Det var ett intressant namn. Jag kör faktiskt med GoPro själv. Dock inte, jag brukar dock inte riktigt streama när jag kör med GoPro. Så vi bygger lite sängar här. Se till att folk har någonstans att sova. Se till att de har någonstans att förvara sina kläder. 4 stycken sängar, 4 stycken. Och så givetvis en filing cabinet som i min värld är fylld av böcker. En skräpkorg för allt det där äckliga som antagligen kommer behöva bäras iväg. Får se vad vi behöver mer. Och så givetvis en blomma vid varje sängända. Så att de som är allergiska mot blommor får lida extra mycket. Så att vi kan bota dem för det givetvis. Så skaffar vi också, får se, har vi någon som är faktiskt extra bra på wards här. Bra bedside manner. Och bra diagnos. Dessutom billig i drift såvida vi inte kör en absolut. Tror på att de såg och hade lunch med en yeti. Den här personen vill ha mer pengar och tycker inte om vanliga nummer. Jag tror faktiskt att vi skiter i det faktum att Okej, så ny sjukdom upptäckt, den heter Bogwarts. Och tydligen så orsakas den av smutsiga toaletter. Den kan bli botad antingen genom att man dricker en bryggd kokad i vårt apotek. Eller med häxkonst. Jag tror att de föredrar apoteket faktiskt. Vilket är synd, därför att det hade faktiskt varit väldigt jäkligt kul om vi hade haft häxkonst i det här spelet. Å andra sidan, med tanke på hur jäkla konstigt det här spelet kan bli emellanåt. Här har vi. Vår doktor har upptäckt en ny sjukdom. Mystery Guts. Kronisk elakhet. På grund av en egenartad semicolon. Och det, de skickas också till apoteket istället för till vodorummet eller annan lämplig plats. Vi behöver också bygga en deluxe clinic som vi då använder för att bota vissa säregna sjukdomar. Den behöver dock inte vara speciellt stor utan vi ser helt enkelt till att maskinen finns här. Att det också finns brandsläckare. Att det också finns papperskorg. Och så, ja, jag vet att läkarna har begärt att vi skaffar en deluxe clinic och vi är på väg att skaffa en. Så då finns det en där och den behöver då en doktor. Jag tror faktiskt att vi kör den här killen som har bra treatment skills. Vi behöver nu också lite mera bänkar. Tanken är att ingen ska någonsin behöva stå i det här sjukhuset. Och där har vi en person med lightheadedness. Så ska vi se hur de hade tänkt att bota det här. Personen har alltså en glödlampa som huvud. Den ska vara så av. Det känns som att det här inte riktigt är anatomiskt korrekt. Sen så 3D-printas ett nytt huvud. Och personen får då huvudet påsatt på kroppen. Och det hela processen verkar inte ha gått speciellt bra. Därför att den här personen ser inte speciellt frisk ut. Det känns som att någonting kan ha misslyckats. Nähä, om man skruvar av en person deras fullt fungerande ficklampa, är det verkligen så det som händer? Vi har också hittat en ny sjukdom, bedface. Tydligen någonting som händer med ansiktet som orsakas av att man sover i en rak vinkel. Doktorn rekommenderar en
sömnprojektor för att se till att det fungerar. Och då skickas de till vår vårdavdelning istället. Vi ska se om vi har precis avlägsnat huvudet från ännu en person. När människan har blivit huvudlös så är han död, som de säger i creepypodden. Så vi får se om det helt enkelt hjälper med att placera dit ett nytt huvud eller om vi ska avskeda den förbannade läkaren. Som verkar tro att det är en bra idé att ta loss huvuden från kroppen. Tydligen så fungerade det. Vi har faktiskt börjat gå med vinst. Vi går med vinst med 500 i 500 i månaden borde det väl ändå vara. Så vi ska se till att vi faktiskt har några fler bänkar. Tanken är att i princip allt där vi inte ska ha annat ska ha bänkar. Och anledningen till det är att så att folk inte behöver stå upp. För är det någonting man sällan vill göra när man är sjuk så är det faktiskt att stå upp. Vi skyndar på det hela lite. Vi har ytterligare en person med lightheadedness för att få vår första stjärna i det här spelet. Så behöver vi bota vederbörande och se till att allt klaffar på den punkten. En massa personer i vår vårdavdelning verkar ha blivit friska, eller friskare åtminstone. Och vissa av dem har varit här relativt länge. Du hade tydligen Bogwarts och treatment failed, men du är inte död, så du ska åtminstone vara glad över att du inte är död. Vi har botat över 20 patienter, vilket är bra för oss. 24 hours a day. This is Two Point Radio. Okej, så tydligen så verkar doktorn och assistenten komma väldigt bra överens. Trevligt att höra. Åh, vi har tjänat rejält med pengar förra månaden. Vi gick med vinst med 28 000. Sjuka människor betalar bra, som de säger i USA. Tydligen så finns det inte en doktor eller en sjuksköterska här just nu. Vet inte vart vår sjuksköterska är faktiskt. Tydligen så vill den här personen ha en löneökning och det kan jag faktiskt gå med på. Vi kan väl kolla också vad vi faktiskt har för personer på kontoret. Här har vi vederbörande. Och vi har precis fått våran första stjärna, vilket innebär att om vi vill så kan vi förflytta oss till nästa sjukhus. Men det vill jag faktiskt inte. Jag tycker att vi fortsätter med det här sjukhuset. Vi kan faktiskt träna upp den här personen, men frågan är om vi kan styra den träningen eller inte. Det tror jag faktiskt. Ja, men vad fantastiskt. Vår vaktmästare är inte hygienisk. Jag ska bara kolla så att vi inte har någon läkare som har ohygienisk som... Nej, det är bra. De flesta av dem verkar dock tycka rätt bra om det faktum att de har växter. Eftersom många av dem har green fingers. Så allt är nog. För att få två stjärnor så behöver vi bota 25 patienter. Vi behöver tjäna 20 000 kronor. Och vi behöver se till att vår hospital level är på nivå nummer 6. Jag vet faktiskt inte om vi behöver någonting annat här. Alltså, just nu så är sjukhuset rätt självgående. Det skulle väl i sådana fall vara möjligtvis ännu ett GP's office. Men vi har redan två av dem och det är inte så att folk... Alltså, sjukhuset är så pass självgående så att folk behöver liksom inte vänta. Så just nu behöver vi inte ens utöka sjukhuset. Dessutom så går vi fortfarande med vinst, vilket faktiskt är rätt bra. Men vi behöver ha storlek på sjukhuset baserat på rum och personal. Här
hospital level. Vi får helt enkelt vänta och se om saken är ju den, vi har ju redan ett av varje. Förutom möjligtvis GP's office, vilket vi har två. Och jag kan inte se att vi behöver ett tredje. Så just nu finns det inte så mycket att göra förutom att vänta på att vi har tjänat ihop pengarna och botat 25 patienter. Men samtidigt så måste vi liksom öka. Utropen i högtalarna är fortfarande fantastiska. Det är lite kul att höra att de tydligen saknar en doktor. Okej, så vi har tydligen en awards. Så vi fick Doctor of the Year, vi fick Nurse of the Year och vi fick Employer of the Year. Det får jag väl faktiskt säga är rätt okej faktiskt. My therapist says I need to relax more. Find a hobby. If you have any suggestions, please send them in. I'll keep you posted on how my search goes. Allt väl än så länge. Vi skulle faktiskt kunna pröva att bygga ytterligare en lightheaded room, därför att det verkar vara en av våra stopgaps just nu. Så vi bygger nog ett till sådant. Se till att det finns en fire extinguisher där. Lite. Och så givetvis en. Fast det ska vi nästan ha i det här rummet också, en poster på lightheadedness-syndromet. Vi kan också lägga till lite fönster så att folk faktiskt kan se vad det är som händer. Jag menar, varför ska vi förneka folk sån här Yes, frågan är om vi inte ska också bygga ut ytterligare några toaletter. Tydligen så. Eller vänta, vi väntar med det just nu. Ward Emergency, de vill ha 5 personer med bedface. Vi har i och för sig inte 5 sängar här i. Men jag ska se om vi inte vi kan få plats med ytterligare en säng till. Jo då, det kan vi. Så. Vi ställde helt enkelt in en säng till och det verkade gå susen. Vi har liksom ingen i warden, så det är egentligen bara för de här personerna att vandra in dit. En patient verkar ha återvänt från de döda. Vi behöver en janitor med som klarar av lite ghostbusting. Problemet är att det verkar inte som att vi har någon här som faktiskt har de kvalifikationerna. Jag menar. Lite störande faktiskt. Okej, så vårdavdelningen är faktiskt full just nu. Vilket faktiskt är problematiskt. Här har vi då ett spöke som verkar tycka allt i alla tider. Så att fara omkring här och spöka på vårt sjukhus. Och som sagt, vi har inte en sjukhus. Återigen, jag undrar om jag inte kan träna upp den här killen. Alltså det står ready for training. Take a break, fire, pick up. Alltså som sagt, det finns liksom ingenting så här om hur man kan utbilda honom vidare. För det känns liksom som att det är vad vi borde fokusera på. Och ytterligare, fortfarande så kan vi inte anlita någon som faktiskt kan ta hand om det där spöket. Eller förhoppningsvis kan de åtminstone ta hand om spökets ektoplasm. Spöket har i alla fall försvunnit, så alltid något. En ward patient verkar ha avlidit i vår frånvaro. Bra med bedside manner, så vi placerar dig där.
45th caller today will win tickets to the Rock Festival taking place next month. I admire our station manager's optimism. The most callers we've ever had in a day was 6. 2 of them were wrong numbers. Så, då kan vi ta en titt. Vi lyckades bota 4 av 5 patienter, vilket är bra nog. Och så fick vi givetvis en notis om att vi behöver återigen anlita någon som kan hantera spöken. Men som ni kan se här så... Vi kör en reject på alla, så hoppas vi på att vi får en ny här som kanske kan hantera spöken. En hälsoinspektör är på sjukhuset, så vi får hoppas att ingen passar på att dö under tiden. Det vore faktiskt väldigt tråkigt om en person fick för sig att dö under tiden. Student doktor behöver tydligen rusa till toaletten. Vi har nästan botat 25 patienter. Frågan är bara vad vi kan tänkas behöva mer av. Det är lite det som hindrar oss från att gå till level 6. Och jag skulle väldigt gärna vilja gå till level 6. Av uppenbara skäl. Vi kan ju etablera ytterligare en liten vårdavdelning här. Vi kan väl bara för ordningens skull kan vi låtsas som att det är karantänavdelningen. Eller nej, det där kommer inte funka. Det är för litet. Vi kan bygga ett till apotek faktiskt. Så sätter vi ner den där. Så placerar vi ut lite fönster så att folk kan se in. Filing cabinet. Brandsläckare. Och så givetvis lite blommor. För blommor är ju trots allt väldigt hemtliga. Och där nådde vi nivå 6. Men vi fortsätter mot nivå 3. Och då måste vi bota 30 patienter. Vi måste tjäna 40 000 kronor. Och vi måste ha ett hospital value av 7 750 000. Men det har vi tiden redan, så den delen verkar dock vara relativt enkel. Så vi placerar ner lite bänkar här så att de som väntar på toaletten inte behöver stå upp. Och sen så tror jag faktiskt att vi etablerar ytterligare toaletter här borta. Lite större faciliteter den här gången faktiskt. Why is it whenever you clip your nails in front of a computer, one of the nails always flies into the cracks of your keyboard? Does the keyboard feed on them? I don't know. No one knows. Så kör vi handwire. Think, think. Så har vi ordentliga toaletter här. Staff promotion. Ja, du kan få en promotion. Outbreak of pharmacy-related illness after a recent crazy festival. Highlighter pens took the country by storm. Tydligen så är det folk som har fått Bogwarts och de behöver vård. Så ja, vi ser till att de... Så vårt sjukhus fick för övrigt betyget väldigt mediokert. Och ja, du kan få en promotion. Varför inte liksom? Här har vi en jättebra janitor som klarar av spöken. Men jag tycker vi skaffar den lite billigare med janitorn. Så då har vi åtminstone 2 janitors som springer omkring på sjukhuset. Jag tycker dock att vi anlitar en sjuksköterska till just det där apoteket. Därför att jag har hört att det är nödvändigt.
Här kan man dessutom se hur mycket blommor det finns och vilken effekt de har. Till exempel att de här är... Jag tror faktiskt att vi anlitar ytterligare en janitor som kan få ta hand och hjälpa till att ta hand om blommorna. Jag skulle gissa att blommorna dessutom tar en hel del av janitorns tid. Som... Mer än så har vi egentligen inte att ägna oss åt. Vi har två stycken apotekspatienter in progress. Och vi har lyckats, hittills faktiskt lyckats med att bota alla. Vi lyckades bota alla. Det är rätt trevligt faktiskt. De tycker vi har för många janitors. Flera av dem gör ingenting just nu. Vi har tre stycken. Ja, men då avskedar vi väl dig då. Intern janitor. Det kan vi nog sikta att avskeda faktiskt. Staff promotion. Ja, men det kan vi väl se till att du får. Ingen av de här ställena har dessutom en läkare just nu, utan tydligen så bestämmer sig de för att dansa framför skåpet av någon konstig anledning. Vet inte riktigt vad du höll på med att göra det med blomman dock, men jag dömer inte. Smell my cash, 2-point bank och swindles. Här har vi dessutom vad vi kan. Här kan vi dessutom öka och sänka priserna. Det är faktiskt lite intressant. Jag tycker faktiskt att vi sänker alla priser med 10%. Det här är faktiskt en sak som jag inte ens visste om att man kunde göra. Får se hur mycket... Åh, vi tjänade faktiskt 55 000. Vi försöker boosta vårt reputation lite till genom att sänka priserna ytterligare med 20%. Alltså, just nu har vi faktiskt råd med det. Men det är just nu. Vi kan tänka att behöva höja priserna i framtiden. Fast vi finansierar Nya Karolinska. Än så länge fungerar allting bra. Vi har gått ner lite i profil. Some of our patients are really bored. Consider giving them entertainment. Alltså just nu så har inte vi så där jättemycket entertainment tillgänglig. Vi kan ge dem en purple bench. Vi kan ge dem salty snacks machine. Men det låter snarare som det är hunger snarare än underhållning. Men visst, vi kan väl se till att de placerar ut lite fler leaflet stands. Lite här och var. Inte för att jag tror att det kommer att räcka, men vi prövar. Så, då har vi några av dem ute. Sen så har vi också här där vi borde egentligen bygga ett rum till. Jag tror faktiskt att vi bygger en till vårdavdelning här. Av någon anledning så kan jag tydligen... Yes, I want to... Okej, så det verkar som att vi fick lite healthcare awards. Och då fick vi Doctor of the Year, Nurse of the Year, Most Prestigious Hospital och Employer of the Year. Nice. Så vi bygger en till vårdavdelning här borta då. Se till att nurse stations finns här. Ombyte finns där. Säng. De där sängarna är nog lite för nära varandra, inser jag nu.
alltså lite plants. Sådant är ju alltid trevligt med växter. En brand... Ska vi placera ut en brandsläckare också. Om den får plats här någonstans. Ska vi se om vi får plats med ett filing cabinet också. Det tror jag inte att vi gör, men vi kör på det. Och vårt sjukhus är nu uppe på level 7. Pharmacy management, stamina training, vi kan väl placera dig där. Och du är helt plötsligt död av någon konstig anledning. This is Ricky Hawthorne on 2 Point Radio. Du kommer tydligen inte fram dit du ska, så vi ställer väl bänkarna här. Tydligen så var det en lite väl trång korridor där. Okej, men då ställer vi faktiskt bänkarna här också i händelse av att de kommer vara för trånga. Vi vill inte ha allt för trånga korridorer. Vi tjänar fortfarande rätt okej, okay, men dessvärre så verkar det som att... Ja. Vi behöver bara tjäna ungefär 76 000 till innan vi hoppar vidare till nästa sjukhus. Vi får se hur mycket det, hur bra det går. Som sagt, det kommer ta lite tid innan. Faktum är att jag tycker vi höjer priserna med 10% igen. Vi måste nästan göra det därför att i nuläget så har vi ju lite problem här. Och det är att vi måste, för att få 3 stjärnor så måste vi få upp det där till måste tjäna lite mer pengar. Men visst, du kan få en staff promotion och pharmacy emergency. Ja, vi har tillräckligt. Vi har faktiskt mycket bra beredskap för en sådan katastrof. Tydligen så bestämdes någon här för att gå och dö igen. Jodå, men det här ser ju bra ut. Förutom att du inte blev botad. Och det verkar som att vi har en VIP på väg. Och där har vi ytterligare en som bestämt sig för att gå och dö av någon konstig anledning. Och han bestämde sig för att gå och spöka. Och nu så verkar det som att vi faktiskt har klarat oss rätt bra. Hospital level 7, reputation är högt. Och vi har låst upp news agent. Så vi kan väl faktiskt till att försöka placera ut news agent här någonstans. Om vi kan hitta tillräckligt mycket utrymme för det bara. Vänta. Vi säljer leaflet stand, vi säljer bin. Då kollar vi om vi kan få plats med den här nu. Nej, det kan vi inte. Vi säljer också snack machine och så prövar vi igen. Så. Och sen så prövar vi igen med en salty snacks. Och en drinks. Sådär. Career goal achieved. To collect your award, go to the career goals list on the map. Rise and shine, everyone.
And if you have... Nu så, vi, där har vi career, cure, collect. Och då fick vi K100, jag vet inte riktigt vad det är. Vi behöver också tjäna 1 miljon, men vi har lite kvar för det. Jag tror nästan, repair 100 machines, collect. Water 100 plants, collect. Trevligt. Som ni ser så kan vi fortsätta med nästa sjukhus, men jag tänker inte göra det riktigt ännu. Just nu har vi rätt okej balance. Vårt reputation är rätt högt. Vi ligger nog rätt bra till jämfört med våra vänner faktiskt, skulle jag vilja säga. Vi har i alla fall högst hospital level, vi har väldigt högt reputation. Vi har nog inte mest pengar, men... Jag tycker vi ser till att vi... försöker tjäna in den där miljonen helt enkelt. Dessutom så gav det här något för vår andra assistent att göra. Det vill säga hans vederbörande säljer då tidningar. Men det här sjukhuset verkar fungera på rätt bra faktiskt. Inspection report. En av vårt lands bättre medicinska faciliteter. Antagligen en bra destination. Och nu så har vi tydligen tjänat in de pengarna. Så vi går tillbaka till kartan. Går till career. Och collect. Och collect. Jo då, det ser bra ut. Vi ser helt enkelt till och spara och gå till menyn. Och spara igen. Min åsikt om Two Point Hospital är väldigt enkel. Det är faktiskt ett väldigt bra spel. Det verkar vara väldigt baserat på Theme Hospital, vilket antagligen är avsiktligen. Jag har följt ett bra tag nu och sett hur de har sagt rakt ut att det är den spirituella uppföljaren till Theme Hospital. Och jag kan inte annat än att hålla med. Det är faktiskt ett väldigt bra spel som behåller samma humor som Theme Hospital. Lite samma interface. Alltså har man spelat Theme Hospital så är Two Point Hospital väldigt enkelt att komma in i. Därför att mycket av det fungerar på samma sätt. Somliga kritiker kommer säkert säga att det fungerar för mycket på samma sätt. Men jag håller inte med. Theme Hospital behövde en uppdatering. Det här är den. Om ni tycker om Theme Hospital, då kommer ni tycka om Two Point Hospital. Det är inte ens en fråga om saken.